Så det var tungt. Alltså det kändes tungt inne, men för att det var inte den här respekten kanske här inne som man får om det alla så här. Börjar gå som en höna där hemma och så konstiga figurer i balkongen. Och gick och pratade med dem, så plötsligt började jag rulla runt i lägenheten. Och så var det väldigt persiskt. Flera timmar ensam. Det var jobbigt. Dallas är inte bara en uppskattad boxningstränare. På boxningsklubben i Rosengård ses han också som en extra pappa. Därför slog det hårt mot ungdomarna när han för 9 dagar sedan drabbades av en stroke. Men nu är han tillbaka i träningslokalen igen. Det känns underbart att jag är tillbaka hos mina barn. This is where I belong. Du fick ju en stroke för bara 9 dagar sedan. Och nu går du omkring här och du ser helt frisk ut. Hur är det möjligt att bli återställd så snabbt? Viljan är den som driver mig. Och kärleken till dessa ungdomar som gör att orka och orka och orka. Och inga stroke kommer att stoppa mig. Det märks att Dallas har varit saknad på klubben. Sara Sali har tränat för honom i 8 månader. Hur går du i skolan? Det kändes jätteroligt för att det blir helt annan atmosfär när Dallas är här. Alltså man, ja, han kommer och tittar om man slår rätt. Och han är verkligen som en extra pappa. Alltså man känner sig som om man har en extra familj här. De som vi har pratat med här idag i din boxningslokal i Rosengård, de säger att när du inte var här så är det som att det är tomt, det är någonting som fattas. Hur känns det att du är så viktig för alla de ungdomar som går hit och boxas? Ja, det känns skönt att man behöver känna att någon behöver mig. Om jag hade inte gjort någonting så hade ingen frågat efter mig. Då det känns skönt.